Så, nu har jag och Leo kommit ner till Luleälven och jag ska genomföra min höstfiskepremiär från land. Det strömmar rätt dåligt idag, så jag kommer fiska med skeddrag. Jag kommer nog fiska till och med bara med 40 grams skeddrag. På grund av att det strömmar så mycket. Eller så mycket lite, kanske jag ska säga. Det är enormt dåligt flöde. Ja, kring 240 ska jag gissa och sånt där. Men i alla fall, så senaste tiden har jag fått bra rapporter. Det kom upp en del fisk och även faktiskt en del rätt fina öringar som har trillat upp. Men då har det strömmat bättre också, så jag tror inte så mycket på öringsfisket idag. Däremot så är jag ganska säker på att en och annan lax kommer titta upp. Så vi får väl se hur det går. Men ja, nu kör vi. Häng med. Leo. Hallå. Hej. Hej. Oj, fiskar. Nu drillar jag fisk. Vill du vara med? Vill du ha live drill? Vad säger du? Jag drillar fisk precis nu när du ringde så högde. Men har du tänkt på att det alltid hugger när jag ringer? Ja. Ja, ja, men. Oj, nu är Leo på väg ner i vattnet. Nej, Leo. Låt den vara nu. Nej. Jag har behållit en till hand då. Det är sitt. Nu ska vi se Leo. Vänta. Du får rensa den där. Jo, det är klart. Nu ska vi se här. Synd att jag inte... Nu glömde jag ju. Kom, nu är den kvar. Jag ska se om jag lyckas få löst den här utan att dra in... Utan att göra någon ojnö bara. Mm. Ja, det går. Så ja, då var höstpremiären avklarad i alla fall. Jag kom hem från Åsel igår och var och fiskade gädda några dagar. Och det var bra. Det var bra fiske där. I Ångermanälven heter det. Nu är jag hemma i Luleälven och tänkte att jag skulle ta min höstpremiär. Och det gick väl okej, även fast det strömmar jättedåligt. Det strömmar bara 246 tror jag. Något sånt. Men fisken var aktiv. Fiskade en timme, fick 3 laxar, tappade 2 fiskar. Och sett en hel del fisk upp på ytan. Så att... Det var ju roligt. Jag fiskar med Wiggler, 40 grams skeddrag. Och då har det varit ganska mulet idag och sen dessutom småduggar nu också. Lite regn kommer och då brukar jag gilla att fiska med koppar eller guldfärgat. Så jag ser nu ut Wiggler guldfärgad eller koppar då. En viktig grej som jag alltid gör med mina skeddrag. Jag sätter alltid dubbla fjäderringar. Och anledningen till det är alltså att det blir mycket svårare för fisken att ta sig lös när det väl har hugget. Så det här är ett hett tips. Alltid när du fiskar skeddrag, oavsett vilka arter du fiskar, så ska du fiska med dubbla fjäderringar. Samma om du är i Norge och fiskar med pilk och fiskar efter torsk och sej, dubbla fjäderringar. Du kommer märka stor skillnad. Du kommer tappa betydligt färre fiskar. Så det är ett hett tips för egentligen allt fiske med skeddrag eller pilkar. Ja, då packar jag Leo ihop och sen så åker vi hem och det är en ny dag imorgon. Får vi se hur det kommer gå. Om de drar på lite grann så då kommer jag ta med mig båten och åka ut och fiska från båt. Men strömmar det dåligt då känns det ganska meningslöst att fiska från båt. För det blir svårt att köra som jag vill. Som man bör köra. Så då är alltid landfisket bäst. Så vi får väl se. Det är strömmen som avgör vilken metod jag kommer välja imorgon.